Shine your light in the dark. Show them today so they can say, thank you for letting me know that Jesus is the way. Bring them Jesus today. Tell them that he's the only way. He's the only way to freedom. Bring them Jesus today. Tell them that he's the only way. He's the only way out of the darkness. Whenever you can give them hope, so many people are longing for love. In this cold and chilly world, you can be a light from God. Trust in the Lord with all your heart, 'cause he's gonna lead you wherever you are. So go out to this world and tell them that Jesus is the way. Bring them Jesus today. Tell them that he's the only way. He's the only way to freedom. Bring them Jesus today. Tell them that he's the only way. He's the only way out of the dark. Tell them that he's the only way. He's the only way to freedom. Bring them Jesus today. Tell them that he's the only way. He's the only way, yes. He's the only way, I tell you. He's the only way out of the darkness. He's the only way. Okej, nu är det en stor ära för mig att få introducera förmiddagens talare, Gert Ove Liv. Danielan. Daniel Alm sa om honom att han är en av de finaste pingstpastorerna. Jag vet inte om han hänvisar till utseendet eller vad det är för någonting. Men vi vet att Gert Ove är en dyrbar broder, en dyrbar vän. Gud välsigne dig. Amen. Tack Tord. Underbart att vara tillsammans. Vi ber. Tack Herre för din närvaro. Tack för att vi inte behöver producera i egen kraft, och vi behöver heller inte konsumera på det sättet, utan vi får sitta här som dina lärjungar och lyssna in vad du vill tala till oss, Herre. Tack för möten som har varit, och tack för mötet som är och möten som kommer. Och Herre, hjälp oss att det inte liksom blir korvstoppning, utan att vi kan få ta in det du vill dela med oss, det du vill lägga i våra hjärtan, så att det får bli sådd i våra liv som också får ge skörd, Herre. Och Gud, jag tackar dig för att vi får lovsjunga och lovprisa dig. Att ditt ord säger att lovsång höves oss. Och därför så vill vi träda in i lovsång och i tillbedjan inför ditt ansikte. Välsigna var och en som har kommit hit idag. Du vet hur vi har det på insidan. Du vet vilka utmaningar vi står inför, Herre. Du känner oss. Tack Herre för att du är med oss. Du talar till oss. Och du låter oss få bli medvetna om att vi är sedda av dig här idag. I Jesu namn. Amen. Amen. Det är ju väldigt fascinerande med Guds ord. Och tänka att man kan hämta ifrån en gammaltestamentlig profet. Ifrån 590, 508 och 570-talen före Kristus. Och få en föraning om hur ändetidens församling ska te sig och se ut. Så detaljerad är skriften, och så detaljerad är
bibelordet. Och jag skulle vilja att vi tillsammans läser från Hesekiel, profeten Hesekiels bok, från en välkänd kapitel, från kapitel 37. Om de döda benen i dalen, de förtorkade benen som får liv. Hesekiel 37 från vers 1 där. Hesekiel 37 från vers 1. Herrens hand kom över mig, och genom Herrens ande fördes jag bort och sattes ner mitt i en dal som var full med ben. Han förde mig fram bland dem, och se, de låg där i stora mängder över dalen. Och se, de var alldeles förtorkade. Han sa till mig: människobarn, kan de här benen få liv igen? Och jag svarade: Herregud, du vet det. Då sa han till mig: profetera över dessa ben och säg till dem: ni förtorkade ben, hör Herrens ord. Så säger Herren Gud till dessa ben: se, jag ska låta ande komma in i er så att ni får liv. Jag ska sätta senor på er och låta kött växa ut på er och täcka er med hud och ge er ande så att ni får liv. Och ni ska inse att jag är Herren. Ni ska inse att jag är Herren. Jag profeterade som jag blivit befalld. Och när jag profeterade hördes ett ljud, och det blev ett rassel, och benen kom tillsammans så att ben fogades till ben. Medan jag såg på växte senor och kött på dem, och de täcktes med hud. Men ännu fanns det ingen ande i dem. Då sa han till mig: profetera till anden. Jag profeterar, du människobarn, och säg till anden: så säger Herren Gud, kom du ande från de fyra väderstrecken och blås på dessa slagna så att de får liv. Och jag profeterade som han hade befallt mig. Då kom anden in i dem, och de fick liv och reste sig upp på sina fötter, en mycket stor skara. Han sa till mig: människobarn, dessa ben är hela Israels hus. Och se, de säger: våra ben är förtorkade, vårt hopp är ute och det är slut med oss. Profetera därför och säg till dem: så säger Herren Gud, se, jag ska öppna era gravar och hämta upp er, mitt folk, ur era gravar och låta er komma till Israels land. Ni ska inse att jag är Herren när jag öppnar era gravar och för upp er, mitt folk, ur dem. Och jag ska låta min ande komma in i er så att ni får liv. Och jag ska låta er få bo i ert land. Och ni ska inse att jag, Herren, har sagt det. Och att jag har gjort det, säger Herren. Amen. Hesekiel är ju en spännande bok. Uppfattas också som en väldigt svår bok. Och det är det på många sätt. Så är det en svår bok att ta sig igenom. Jag tror att det är ganska många som har försökt att djupläsa Hesekiels bok, men någonstans kanske i mitten gett upp, därför att den är svår. Den är inte lätt att ta till sig. Och faktum är att den i den rabbinska miljön så ansågs också Hesekiels bok svår, men faktiskt också farlig och lite riskfylld och läsa, inte minst på grund av Hesekiels syner och visioner. Och man menar att om en omogen person läser de här texterna så kan man, risken är stor att man hemfaller åt att överdriva mysticismen och bli det du och jag skulle kalla för överandlig. I Harper's Bible Commentary, som är en mycket aktad bibelkommentar, skriver faktiskt över 80 författare, men det är välrenommerade författare. Och i Harper's Bible Commentary så står det att man i något läge faktiskt avrådde alla under 30 år att läsa Hesekiels bok. Och att man skulle undvika början och slutet. Man var försiktig i den rabbinska kontexten. Ibland kanske lite överförsiktig. Men Hesekiels bok,
Och det här är viktigt nu, för Hesekiel har med vår tid att göra. Hesekiel har med din församling att göra. Hesekiel har med ditt liv att göra. Hans profetiska tjänst sträcker sig så långt så att det faktiskt också når in i ditt personliga liv här idag. Hesekiels bok berättar detaljerat, och det med ett syfte, hur den profetiska kallelsen kom över Hesekiel. Och hur Hesekiel fick profetera dom över Jerusalem, inte minst på grund av avgudadyrkan, där bland annat Guds härlighet lämnar staden. Kan ni tänka er vilken tragik, vilken ödesdag? Men det står så. Genom Hesekiel går Gud till rätta med falska herdar, falska profeter. Och vi kan också läsa om hur Hesekiels hustru dör, men han får inte sörja öppet. Och alltihop det här, det har profetiska syften. Och jag ska inte gå in på detaljerna. Men sen finns det också profetier över andra länder och folk, ungefär vid kapitel 25 tror jag. Och jag inser när jag läser Hesekiel och ska förmedla det jag känner att jag vill förmedla idag, så måste jag utelämna många, många intressanta och faktiskt också viktiga detaljer. För skulle vi ta med allt, då skulle jag ha behövt eftermiddagsmötet också. Tord. Nej, det tänker jag inte alls göra. Jag förstod att du skulle säga det. Och då skulle ni också behöva rigga återbud till KG, och det vill ingen att vi gör. Utan vi vill lyssna både på Tord och KG. Men det är många detaljer det här. Det här är omfångsrikt. Det här är, innehåller många saker. Men när man studerar Hesekiels bok och ska ana då och se domsorden som faller över Israels folk, så märker man att i kapitel 33 så är det någonting som händer. Därför att då blir Hesekiel Israels väktare, och han börjar profetera någonting helt annat. Omvändelse som ska leda till frälsning och upprättelse. Vi kan se hur gudstjänsten återupprättas och hur Guds härlighet så småningom återvänder också. Och landet och staden återupprättas, och det kommer också en andlig återupprättelse. Alltihop det här inryms i Hesekiels profetiska tjänst. Han anses i den judiska kontexten och den judiska historien som en mycket viktig person. Någon har kallat honom för judaismens fader. Så viktig var Hesekiel. Och vi kan också läsa, och det är också en intressant detalj som vi måste liksom ställa här på sidan och bara gå förbi snabbt. Men i en syn så förs han ju bort från fångenskapen, och så får han se och mäta ett kommande tempel. Så tvistar de lärde, byggdes det där templet eller byggdes, var det ett annat tempel som byggdes? Så det kan vi också lämna där här. Men han fick ju faktiskt väldigt detaljerat mäta templet. Och av allt det Gud ville visa Hesekiel då, så någonting av det viktigaste det var att när Hesekiel får mäta templet, så är det en hälsning från himlen: jag ska återupprätta min härlighet i Israel. Jag ska återupprätta gudstjänsten i Israel. Och den prästtjänst som gick dig om intet, Hesekiel, den kommer jag att återupprätta. Amen. Så synen, det är den här hälsningen från Gud. Och sen vet vi också att Hesekiel, han fick också profetera in i det nya förbundet, ett nytt hjärta. Han tar bort stenhjärtat och så ger han ett nytt hjärta. Men nu vill jag peka på Hesekiel 37 på ett speciellt sätt. Denna centrala profetiska hälsning, text som vi har i Gamla testamentet. Varför var benen förtorkade? Ja, det var ju en bild på Israel. Det framgår ju av texten. Avguderiet hade övermannat Israel och kramat livskraften och livet ur Israel. Och kvar var bara en dal full med förtorkade ben. Bristen på liv. De hade besegrats. Och de hade förtorkats. Folket hade hemfallit. Och vi måste förstå, när vi läser Bibeln, och inte minst Gamla testamentet, och när vi närmar oss ett sånt här sammanhang, att när avguderiet, jag tänker också på Elia på Karmel,
När avguderi fångar Guds egendomsfolk så är det någonting fruktansvärt allvarligt. Det var det då och det är det också idag. Avguderi är vämjeligt i Guds ögon. Jag ska beskriva varför om en liten stund. Det är i alla fall någonting utav det värsta som kunde hända och som kan hända. Och då skulle Hesekiel profetera. Han skulle profetera. Och det vet vi att det finns en koppling mellan andens närvaro, andens liv och kraft och det profetiska. Och därför så tror jag att vi behöver återerövra som väckelsefolk, inte minst i vårt land, en fördjupad respekt för det profetiska. Björn-Erik och jag pratade lite grann innan gudstjänsten här om gudsfruktan, vikten av gudsfruktan. Vi kom in på det. För han skulle profetera liv. Och när han ska profetera liv så är följande otroligt viktigt. Profeten skulle säga, hör Herrens ord. Han skulle inte säga, hör mina ord. Han skulle inte heller ställa sig på någon slags pedestal eller någon självbekännelse och säga, hör profetens ord. Utan han skulle säga, hör Herrens ord. Och det är grunden, det är basen, det är fundamentet för den profetiska tjänsten. Det är att säga, hör Herrens ord. Vi måste förstå, nu är jag rakt på sak. Är det okej med er? Alla som säger så säger Herren, då och i vår tid, profeterar inte. Utan egentligen så säger man, hör mina ord. Men mina vänner, det får inte ske. Det fick inte ske då och det får absolut inte ske idag. I synnerhet inte i vår tid. Alla som säger, så säger Herren, profetera inte. Sverige, nu måste du hänga med, nu måste du förstå vad jag menar. Sverige behöver inte profetens ord. Sverige behöver Herrens ord. Och självklart är det så då att om vi ska höra Herrens ord så behövs profeten. Eller hur? Så vi säger inte att vi inte behöver profeter. Utan vi behöver profeter. Men vi behöver inte profetens ord. Vi behöver Herrens ord genom profeten. Och kanske också be om nåd att kunna utröna vilket är vilket. Vad är vad. De förtorkade benen i dalen. Så vi ber inte om ursäkt för att vi prövar det profetiska. Hörde ni det? Väckelsefolk i Sverige. Vi ber inte om ursäkt att vi prövar det profetiska. Tvärtom. Vi ställer oss och vi återtar rätten att pröva det profetiska. Det är otroligt viktigt. De förtorkade benen som skulle få nytt liv genom profetens mandat från Gud. De får inte liv om det inte är Herrens ord. Om det bara är profetens ord så kommer inget nytt liv i de förtorkade benen. Men om det är Herrens ord som förmedlas, då kommer nytt liv i de förtorkade benen. Anar ni det profetiska nu? Som vi hämtar ifrån en gammal testamentetext och lyfter in i vårt sammanhang. Så Sverige behöver profeter. Och jag tror att vi behöver ge utrymme för profeter. Vi behöver ge utrymme för profetia och profetians gåva. Men i de ordningar som Bibeln ger oss. Och då kommer det profetiska till sin rätt. Hör mig, älskade karismatiker och pingstkarismatiker och väckelsefolk. Det kan ju inte vara så. Det kan ju rimligen inte vara så att när vi vill införa Bibelns ordningar och upprätta Bibelns ordningar för det profetiska, att vi på något sätt skulle vara emot det profetiska. Därför att friheten att profetera ligger ju inte utanför Bibelns ordningar. Då har det ju blivit fel någonstans. Är ni med i min tanke?
Är det inte så att vi upprättar det profetiska och vi återtar en gudsfruktan inför det profetiska när vi också återupprättar ordningarna som finns tydligt beskrivna i Bibeln? Är ni med? Det står att, och jag tror att det är då det profetiska kommer till sin rätt. Och jag ser det, det kommer att ske och det sker, det pågår. Vi läste att det blev ett ljud, det blev ett rassel och benen kom tillsammans. Ben fogades till ben. Och jag vet inte hur det är med dig, men om vi kan tänka tillsammans lite grann, så visst kan vi ana att ibland är rasslet lite störande. Förstår ni vad jag menar? Rasslet kan vara lite störande. Vad menar jag? Jo, jag menar att ett andligt skeende när Gud verkar, så kan det ibland vara lite störande för oss, därför att det passar kanske inte alltid in i våra mönster. Ett andligt skeende tror jag per definition bryter mycket av våra mönster. Och det är störande. Det är jobbigt. Men det är nödvändigt. Och när det sker så blir vi lite osäkra. Och här ligger en stor utmaning i svensk kristenhet. Här ligger en stor utmaning i svensk kristenhet. I församling efter församling, i samfund efter samfund, så ligger en stor utmaning i att vi tillåter Guds helige ande att bryta några utav våra mönster så att han får utrymme till förmån för våra ordningar. När det sker så kommer anden in i dem. Och så fick de liv. Och så reser de sig på sina fötter. Och så läser vi att det var en mycket stor skara. Men vet du vad det står här egentligen? Det står en mycket stor armé. Det är vad det står. Det var grundtexten säger. Det var de flesta engelska bibelöversättningar säger. Det blev en mycket stor armé. Och när man börjar intressera sig för Guds ord på det sättet att man också är intresserad av vilket ord används egentligen, då ska man förstå att om det inte är en stor folkskara bara, utan det är också en stor armé, en mycket stor armé, då anar vi att då är det en armé med ett syfte från himlen. Det finns en kamp att utkämpa. Det finns en kamp att utkämpa. Och då menar jag så här. Att det finns någonting i Hesekiel 37 som har med vår tid att göra. Det finns någonting i Hesekiel 37 som har med vårt land att göra. Det beror ju på hur vi tar emot Guds ord. Vi kan ju säga att det där gäller inte oss. Men då blir vi ju på något sätt... Det Daniel var inne på, cessationister, då är det som att ordet inte gäller på något sätt längre. Men det har med Kristi kropp i Sverige att göra. Det har med våra församlingar att göra. Och lyssna nu, det finns någonting i Hesekiel 37 som också har med ditt och mitt liv att göra. Samtidigt som det också är, hör mig nu, samtidigt som det också är en profetia över Israel. Hesekiel är intressant. Han var prästson, men han blev profet. Och Hesekiels bok, om du har läst, inleds med hans kallelse. Och det inleds väldigt starkt, därför att han fick en synlig uppenbarelse av Gud. Det är inte unikt för Hesekiel, men det är ganska ovanligt. Gud uppenbarar sig synligt. Och det, låt oss bara konstatera, det är anmärkningsvärt. Och det handlar om att det Gud vill göra genom Hesekiel, och när Gud kallar Hesekiel, så är det någonting som är väldigt viktigt för Gud. Det blir en slags markering när Gud manifesterar sig synligt och kallar på en människa synligt. Och så får han äta av bokrullen, kommer ni ihåg det? Han fick äta av bokrullen, men bokrullen... Den var fylld med klagorop
jämmer och suckan. Men när profeten åt den här klagosången så att säga, så var den söt som honung i hans mun. Hur går det ihop? Det var ju klagan, det var ju besvikelse, det var ju jämmerrop som var nedskrivet. Så hur går det ihop att det var sött som honung i profetens mun? Profeten älskar Guds ordet. Och profeten Hesekiel, han får ett skarpt budskap till folket. Men ordet som han åt utav, som fyllde insidan av honom, som var så skarpt, det skapar en nitälskan i hans inre. Det blir ett med hans liv och det blir ett med hans tjänst. Och han inser, det är det här skarpa ordet jag ska dela med folket. Och när han äter av bokrullen och när det smakar sött som honung i hans mun, så fattar han ett kärlek till bokrullen, till bokrullens budskap. Ordet var skarpt men älskades av profeten. Och därför så kunde han frambära det som ett budskap från Herren. Hesekiel, han kallas till Guds folk med ett skarpt budskap. Och någonstans där i början så står det också att vare sig de vill lyssna eller inte, så ska du predika och de ska veta att en profet är bland folket. Vi kan välja att stänga av, vi vill inte höra profeten. Det kanske man gjorde här. Men om de gör det så ska du ändå predika. Det var hälsningen till Hesekiel. Den profetiska sältan, den kommer vi aldrig ifrån. Det är en slags definition av det profetiska. Det är salt. Det är liksom, det är vasst ibland. Och den profetiska sältan hänger helt och hållet ihop med att man talar Guds ord. Att det är Gud som har sagt det vi ska säga. Och så är det fortfarande med det profetiska i det nya förbundet. Så därför så är det också väldigt viktigt att pröva det profetiska. Hesekiel blev kallad till det upproriska Israel. Och det är väldigt mycket vi skulle kunna säga om Hesekiels profetiska tjänst. Men det viktiga idag, det är min poäng, det är att vi slår fast att Hesekiel är en profet. Han är en Guds profet. Och det är viktigt, det vill jag slå fast inför en kommande tanke här. Han är betraktad alltså som en av gamla testamentets stora profeter. Han blev stum för det mänskliga. Gud gjorde honom stum för det mänskliga för att han skulle tala det Gud hade sagt och ville säga genom honom. Hesekiel betyder Gud är stark. Eller Gud styrker. Och som sagt, han var prästson som själv skulle bli präst. Men han hamnade i fångenskap. Genom den här profetkallelsen och den profetiska tjänsten så fick Hesekiel en nyckelroll ibland Guds folk. Och faktum är att det kan man se, att han tillfrågades om råd av de äldste och utgjorde i ett ledarskap i folket som levde i exil. Men så kommer den här vändpunkten från kapitel 33. Är ni med? Ingen gäspning än? Kapitel 30. Hesekiels budskap blir ett frälsningsbudskap. Och han talar om ett nytt hjärta och han talar om en ny ande. Och han talar om en återupprättelse för Guds folk. Och det leder fram till det här kapitlet. Kapitel 37. När Gud kallar den som ska profetera, det vi läser om i kapitel 37, så väljer han Hesekiel. Inte av en slump, utan med ett mycket tydligt syfte. Han väljer inte vem som helst. Han väljer Hesekiel och reser upp honom som en profet. Och det är ett Herrens genidrag. Han som skulle profetera över de förtorkade benen så att de kom samman och fick liv. Det var ingen annan än Hesekiel. Det var ingen annan än Hesekiel. Och Hesekiel 37, mina vänner, det är en oerhört viktig och angelägen profetia som följer två helt
avgörande linjer genom historien. Nämligen Israels historia och frälsningshistorien. Och det är två parallella linjer genom hela historien. Den här profetian har dubbel betydelse. Det finns en dubbel betydelse. Och det finns mycket att säga om profetia. Och jag ska bara ge oss en del. Och grundläggande kan man se också att genom Bibeln, i Bibeln, så finns det en ordning för profetia. Profetia i nya förbundet har förändrats från profetia i gamla förbundet. Och det som vi som Guds folk har belagts, hör på nästan som ett villkor, det är att vi behöver pröva profetia. Det är ett nytestamentligt villkor för profetia. Vi behöver pröva profetia. Det uppmanar Bibeln oss till. Och jag tror att renässansen för det profetiska, återerövrandet av det profetiska, det ligger dels i en större öppenhet, mindre rädsla för det profetiska. Men det finns också ett återförande av det profetiska kopplat till det bibliska profetiska, alltså Bibelns profetia. Därför att det profetiska flödet idag, det är baserat på Guds ord. Bibelns profetiska flöde. Det är allt för lite, eller allt för mycket, vilket nu är rättast att säga, av det Gud vill säga genom sina profeter som aldrig sägs. Som aldrig lyssnas in eller som aldrig får respekteras. Det är allt för mycket som Gud vill säga genom profeter som aldrig får utrymme att sägas på grund av våra ordningar. Men det finns en annan sida, och nu kommer en sån här som kan smärta lite. Det är också, tror jag, allt för mycket som sägs i Guds namn idag som Gud aldrig har sagt. Och då hanterar vi det profetiska på ett väldigt märkligt sätt. Då har vi tappat en del av den här Guds fruktan. Vi behöver en urskiljning när det gäller det profetiska. Och hur gör vi då? Hur gör vi när vi ska urskilja om det profetiska är själiskt eller andligt? Jag tror att det börjar i ordet. Det är därför det måste finnas en koppling till Bibelns profetia. Det börjar i ordet, det börjar inte i min känsla. Det börjar i ordet. Och som jag sa, det kan inte vara så att om vi reser upp Bibelns ordningar för profetia så är vi emot det profetiska. Så kan det ju inte vara. Det blir orimligt. Tvärtom, om Guds ordningar får råda ibland oss, då höjer vi värdet. Då återtar vi en Guds fruktan för det profetiska. Och tvärtom, om Guds ordningar inte gäller, då sänker vi värdet. Då kan vem som helst säga, så säger Herren, rösta på det partiet, låt mig få predika. Alltså allt konstigt som kan sägas i Herrens namn. Var går gränsen för synd där? Var går gränsen för att domen ska falla där? Hör ni mina vänner, att säga så säger Herren, det är oerhört allvarligt. Men vi vill ha det. Vi vill ha det. Vi vill ha det profetiska ibland oss. Respekt för det profetiska. Det tror jag är Gud välbehagligt. Men inte vara så rädd för det profetiska. Inte vara så rädd för att det ska bli själiskt så att inte vi vågar anden liksom. Men vi måste våga pröva. Jag är rädd för att när man har den här typen av undervisning att man stänger locket liksom för den som prövar sig fram i det profetiska. Profetera, snälla du. Sök Guds ordningar för det. Och låt det profetiska flöda genom ditt liv. Men våga pröva. Utgångspunkten för Hesekiels profetiska tjänst, det är Guds helighet. Och det är utgångspunkten också för vår profetia. Gud är helig. Därför får inte jag använda hans namn till mina egna åsikter. Eller mina själiska flöden. Utan hans namn är heligt. Han är helig. Och på grund av att Gud är helig
så är templet heligt. Templet har en oerhörd tyngd. Templet har en oerhörd betydelse. Och då får vi översätta det i Nya förbundet. Men han tog ett steg till. Gud är helig. Templet är heligt. Guds boplats, det är heligt. Den plats som alltid präglades av Guds närvaro, det är heligt. Nu talar jag om församlingen. Och till en följd av det så är också Guds folk ett heligt folk. Guds folk är ett heligt folk. Dina bröder och systrar hör till Guds heliga folk. Så vi äger inte rätt någonstans och se ner på varann. Utan vi behöver se varann som Guds heliga folk. Och därför så är den avgudadyrkan som band Guds folk där och då så oerhört vämjeligt och allvarligt inför Guds ögon. Och därför behöver vi också vara vakna idag. När vi möter Hesekiel så hade man förlorat templet och man hade övergett gudstjänsten. Och resultatet av all avgudadyrkan är att heligheten och Guds närvaron försvinner. Och förutsättningen för att templet skulle återuppbyggas och återupprättas, det var att folket omvände sig till Gud. Och det var här Gud använde profeten Hesekiel. Och när folket omvände sig så återkommer Guds närvaro och Guds helighet. Och det är det här som är budskapet och grunden i Hesekiels profettjänst. Det är också utgångspunkten för det profetiska idag i det nya förbundet. Vi behöver profeter som profeterar omvändelse. Är det någon av oss som inte behöver omvändelse? Nej, vi behöver alla alltid leva i omvändelse inför Gud. Men inte under ett religiöst slavok, men i en frihet i den helige ande, men som också präglas av omvändelse. Så det här är en profetia över Guds egendomsfolk, judarna och Israel. Det får vi aldrig tro något annat. Och de skulle upprättas, de skulle få tillbaka sitt land. Och det här är ett övergripande mönster i det profetiska i Bibeln. Men det finns också en parallell då till återupprättelsen av den nytestamentliga församlingen och ändetidens församling. När den nytestamentliga församlingen blir synlig i Apostlagärningarna 2, så ersätter inte den nytestamentliga församlingen det judiska folket. David var inne på det här med ersättningsteologi, som är en farlig villolära idag, som är ganska utbredd dessutom. Men vi behöver medvetandegöra oss om riskerna med ersättningsteologin och kanske också sätta oss in i lite grann vad det innebär. I grunden så innebär det att den nytestamentliga församlingen ersätter Israel. Och det finner vi inget stöd för i Bibeln. En konsekvens av ersättningsteologin, det är att pingsten, när nytestamentliga församlingen blir synlig, det är en slags vändpunkt. Där upphör på något sätt då Israel att vara Guds egendomsfolk. Det stämmer inte. Amen. Är ni med mig på det? Det stämmer inte. Guds folk, den nytestamentliga församlingen, har aldrig ersatt Guds egendomsfolk, det judiska folket. Vi är inympade i trädet. Och jag tror inte att någon av oss tror på ersättningsteologin. Men ibland så tror jag att vi behöver medvetandegöra oss om vad det faktiskt egentligen är. Därför att om vi anammar ersättningsteologin, eller om vi köper tanken lite grann så här, eller om vi överbetonar det ena på bekostnad av det andra, så får det konsekvenser faktiskt för hur vi läser Bibeln. Och vi behöver förstå hur vi ska läsa Bibeln och hela Bibeln. Och vi behöver förstå att när vi ska tolka det profetiska ordet, så finns de här två parallelllinjerna. Och då kan vi också tolka tidsnäkten på ett rätt sätt. Och det här har med Guds frälsningsplan att göra. Därför att när Herren agerar och handlar med sitt folk, så finns parallellen där till Nya Testamentets folk och till Guds egendomsfolk, det judiska folket. Och det här är ett fundament i det profetiska skeendet. Jag ska bara skynda mig igenom det här, för jag vill komma till någonting som är otroligt viktigt. Om vi släpper in det här ersättningstänket lite grann, så kommer vi att förlora
det här profetiska förmågan att läsa av tiden på rätt sätt. För då missar vi Guds parallellplan för Israel och församlingen. Det här har med Israels frälsning att göra. Det har med världens frälsning att göra. Det har med ändetiden att göra. Det har med Jesu tillkommelse att göra. Jesus sa som ett tidstecken, se på fikonträdet. Vad menar han med det? Se på Israel. Det menade han. Han menade Israel när han talade om fikonträdet. Och se på skeendet, se på vad som händer i Israel. Läs tiden, lär er att känna tiden. Och ni ska märka att Jesus kommer snart tillbaka. Jesus kommer snart tillbaka. Så Hesekiel 37, halleluja, är ni med? Handlar om nationens och folkets upprättelse, men pekar också med ett profetiskt finger rakt in i vår tid, i ändetiden, till församlingen, till Guds folk, till nya förbundets folk i ändetiden. Och då kan vi fråga oss, nu kommer vi dit. Hur kommer ändetidens församling att se ut? För nu är vi här, nu är vi i ändetiden och vi har landat i det som vi kallar för eskatologin, den yttersta tiden. Vilken församling, vilken typ av församling kommer Jesus att finna på jorden? Vilket tillstånd kommer hon att befinna sig i när tiden närmar sig? Då vill jag förklara att jag tror på uppryckandet. Jag tror att Gud, jag tror på två skeenden, uppryckandet och tillkommelsen. Jag tror att det är två, inte separata händelser, fel att säga, men det är två händelser. Så jag tror på uppryckandet. Sen om det sker före, under eller efter vedermödan, det går vi inte in på här idag. Men jag tror på uppryckandet. Och då undrar man, när uppryckandet sker, hur kommer det sig att se ut då i Kristi kropp? Vilket tillstånd kommer församlingen att befinna sig i? Jag tror att vi kommer att få se både och. Vad menar jag? Jo, jag tror att vi kommer att se en kyrka i avfall. Jag tror att en ganska stor del av det som har varit den bekännande kristna kyrkan kommer att leva i ett avfall. Där tidsandan har kopplat greppet och där bekännelsen av Jesus har tonats ner. Och där man absolut inte ger utrymme för det profetiska. Så den bilden kommer vi att se, där man accepterar det ena och det andra. Inga detaljer. Men jag tror också, och det ser jag väldigt tydligt, jag tror också att och det kan vi ju se då i Hesekiel 37. Det är det jag menar, va? Det är den kopplingen jag vill göra. Därför att i Hesekiel 37 så får vi avgörande svar på hur ändetidens församling kommer att se ut. Ande, det hebreiska ordet ruach, det är förutsättningen för liv. Det är förutsättningen för liv, både fysiskt och andligt liv. Anden är det som ger liv. Anden som ger liv, det är förutsättningen för medvetenhet. Liv är per definition medvetenhet, medan död är per definition omedvetenhet. Så det andliga livet väcker oss till medvetenhet. Utan liv kan vi inte se eller känna. Utan ruach kan vi inte gråta eller våndas över synden, över avguderi. Utan ruach kan vi inte se, förmedla eller profetera Guds liv för dem som... För vi ser inte behovet. Vi ser inte behovet. Det är ruach, alltså livet från Gud, som tar itu med det som är fel. Idag i den nytestamentliga församlingen så vill Herren pneuma, det motsvarande ordet i grekiska, pneuma, ordet för ande eller andning, utandning. Gud, den helige ande, vill komma med liv över Guds folk. Det kan vi utläsa i den bibliska texten. Andens liv, andens kraft, så att vi ser, hör och förstår. Saligheten kommer, det kommer på köpet. Glädjen, jublet, kraften, det kommer på köpet. Men det som är kanske det viktigaste är medvetenheten. Så att vi begriper vad som händer. Så att vi anar och förstår att vårt land håller på att gå under. Men om du och jag bara är för torkade ben i en dal, så ser inte vi det.
Men om anden får komma in, föra oss samman och komma med liv så att vi lever, då förstår vi, vårt land behöver Jesus. Vårt land behöver en levande församling. Vårt land behöver en återupprättad församling. Och det är ändetidens församling. Det är ändetidens församling. Andens liv, andens kraft. För att det finns ett avfall som vi kommer att få se. Men det finns också ett folk som är äkta. Och där vill jag vara. Där vill jag vara. Det finns öppna och det finns brutna hjärtan som öppnar sig för Gud. Det finns en församling som ska upprättas och det ska ske. Och nu kan vi se ändetidens församling. Hon kommer att vara triumferande. Hon kommer att vara missionerande. Hon kommer att vara synlig och tydlig. Hon kommer inte att skämmas för Jesus. Så gamla testamentet har en hel del att säga om nya testamentets församling, det nya förbundets församling. Gamla testamentet har en hel del att säga om ändetidens församling. Hesekiel 37, benen i dalen. Hesekiel 47, tempelkällan med det helande vattnet. Joels profetia, Joel 2, andeutgjutelsen i ändens tid och kopplingen till apostlagärningarna 2. Och vi lever i apostlagärningarna 29, det fortsätter. Det fortsätter. Mina vänner, vad ligger framför oss? Både det bästa och det värsta. Både det bästa och det värsta ligger framför. Därför att den andliga kampen kommer att tillta. Förföljelsens fula tryne kommer att visa sig också i vårt land. Antalet martyrer växer hela tiden. Och vi känner av motståndet även i Sverige. Men vi ser också att anden utgjuts. Vi ser att människor får möta Gud. Guds närvaron och Guds härligheten blir allt påtagligare. Vi ser hur Gud reser upp andliga ledare. Väcker till liv i samfund, i föreningar, i församlingar. Därför att anden kommer och ger liv. Gud kommer i ändetiden att kalla samman benen i dalen. Kött och hud och livsande och livskraft kommer att uppfylla dem. Det kommer vi att få se i Sverige. Ett gigantiskt, gudomlig, andlig här kommer att resa sig. Därför att skriften säger det. Och kommer att utkämpa den andliga kampen. En strid och en kamp som redan har vunnits av segerförsten från Golgata. Sverige, Norden, Europa, världen kommer att få se en återupprättad församling som utstrålar Kristus. Amen. Bland det bästa som finns när man är ute på en lång flygning är när de börjar säga i högtalarna, nu ska vi landa. Nu ska vi landa. En vän till mig, en pastorskollega, han är pensionär men på pappret, men är i full verksamhet för Herren. Han heter Gunnar Johansson, han har varit pastor i Södertälje, Sundsvall och så vidare. Han har skrivit en liten bok. Han är egentligen evangelist och han har skrivit en liten bok som heter, lyssna, ej borträknad. Ej uträknad, medräknad, utropstecken. Och det här spänner ju över hela livet. Men jag tror att när man talar om den nytestamentliga församlingens och ändetidens återupprättelse så är det allt för många, kanske också i vårt möte och i vår konferens, som känner sig både uträknad och borträknad. Uträknad därför att du misslyckades. Du följer synd. Du lever med dolda svagheter och du ser på dig själv och du känner, nej, jag håller inte måttet. Det är härligt när ni predikar och jag känner ju också av kraften, men det där är inte jag med. Borträknade för att saker och ting har hänt i ditt liv som kanske har ödelagt och förstört så mycket. Kanske var det så att du stod i tjänst. Du drabbades av sjukdom och så plötsligt var allt ödelagt. Och du undrar, vad var det som hände? Jag har själv suttit med vänner, kollegor som har frågat mig med tårar i ögonen på sin dödsbädd, vart är Gud? Men både han och jag visste, han är ju här. Men vi rår inte över det som sker. Kanske var det så att du tjänade Jesus i uppriktighet, men synden kopplade ett grepp om dig.
och förde dig bakom ljuset. Kanske du blev sviken och det ödelade saker och ting för dig. Eller också svek du. Och det blev fel. Omständigheter i livet som gör att när vi talar om det här så räknar du bort dig själv. Och kanske till och med att det är så att människor runt omkring dig räknar bort dig. Men du, Gud räknar med dig. Du är medräknad. Himmelens Gud, han räknar med dig. Han vill använda dig. Han vill upprätta ditt liv och han vill gottgöra det fienden har stulit. Han vill ge dig tillbaka frimodigheten. Den återupprättelse av församlingen i Sverige som äger rum och kommer att äga rum inkluderar även dig. Jag tror att i den här tiden av återupprättelse så är det tjänster och tjänstegåvor som föll och som räknades bort, som räknades ut, som kommer att återupprättas därför att Gud räknar med. Gud ger tillbaka frimodigheten. Församlingens återupprättelse är din återupprättelse. Så nu ska du komma ut ur mörkret. Nu ska du komma ut ur den här religiösa grottan. Du ska komma ut ur tillbakahållenhet. Du ska komma ut ur fruktan och mindervärdighet. Du ska komma ut ur mindervärdighet och mindervärdighetskomplex, självfördömelse. Du ska komma ut ur nederlag. Du ska träda ut i ljuset. Och det är där i ljuset som din omvändelse sker. Det är i ljuset som återupprättelsen sker. Hörrni, det finns inga superstjärnor bland Guds folk längre. Den tiden är förbi. Den tiden är förbi. Namnen på affischerna. Det kommer att vara namn på de som har upplevt Guds vidrörande i sina liv. Ditt och mitt namn kommer att finnas där bara för att peka på vad Jesus har gjort i våra liv. Vi är vittnen, vi är tjänare, vi är redskap och det är Jesus som är stjärnan. Amen. Det är Jesus som är stjärnan. Så varken du eller jag är uträknad eller borträknad trots våra misslyckanden, våra syndafall och våra svagheter. Utan vi kommer till Jesus och vi gör det idag i omvändelse. Och han ser oss i ögonen och så säger han, du är medräknad. Jag räknar med dig, jag har sett dig. Jag såg dig på natten, jag såg dig på morgonen. Jag såg dig den där dagen då allting var så mörkt. Jag såg dig där du förlorade allt. Jag var med dig. Och nu vill jag återupprätta dig. Jag räknar inte ut dig, jag räknar inte bort dig, jag räknar med dig. Du är medräknad. Du är medräknad. Ska vi stå upp? Det är tid för oss nu. Det är tid för dig och mig och det är Guds tid för Sverige. Det är Guds tid för Skandinavien. Det är Guds tid för Europa. Hesekiels profetia om en återupprättad nation är också en profetia om en återupprättad församling i ändetiden. Ändetidens församling kommer att vara en blomstrande, flödande, härlig Guds församling i frihet inför Herren. Amen. Det finns inget moln mörkt nog för att kunna förmörka allt det ljus som Guds profetiska ande lyser över ändetidens församling. Och du är medräknad. Halleluja. Ska vi bara stå inför Herrens ansikte? Jag tror inte vi gör någon inbjudan. Utan om du känner, ja, Hjärt-Ove, du anar inte. Jo, jag gör faktiskt det. Jag gör faktiskt det. Jag anar. Men jag vet också vad himlen säger idag. Så bara ta emot när Guds ande lägrar sig över oss. Till befrielse, till läkedom. Han för dig ut ur minnenas helvete. Ingenting ska plåga dig ikväll när du ska sova. Inga tankar, mörka tankar. Ingen vånda ska hålla dig vaken. Ingen ångest ska plåga dig. Du ska vara fri i ditt inre. Du ska känna det är något annat som bultar i bröstet nu. Det är Guds liv i mig. Det är en frihet.
friheten i den heliga ande. Det är återupprättelsens tid i Sverige. Det är återupprättelsens tid för församlingen. Och det är återupprättelsens tid för dig och mig. Nu är vi inför Herren.